Sätter man på... Verkar lite krångligt att ta lång tid. Nej, det här kan jag med... Fast jag ville visa för tv-publiken. Jag kan göra det här under det att jag kör bil. Men det tänker jag inte tjalla. Vart det fränt? Ja, det var, du är väl stilämna faktiskt. Jag måste hålla med om det. Men vi måste fråga Niklas om det är moderiktigt eller inte. Tack, Marcus. Tack. Grattis. Good luck. Stort tack. Hälsa. Och kolla här! Alltså, tuff. Inte 5 miljoner tuff, men ändå tuff. Ändå tuff, ja. Och vi ser att det är ju ändå tidigare för folk att börja dra på sig solglasögonen. Ja. Men du måste ju säga någonting om de här som jag gjorde. Jag satte på ett par clips på mina vanliga briller. Är det korrekt eller är det fånigt? Eller? Det är supersmart, för då kan du ha din styrka och slipning. Och sen så drar du på ett par shades på det. De där var riktigt, riktigt snabba. Snyggt också med guld, tycker jag. Tack. Väldigt snyggt. Jenny, rosa, rött. Jättemycket sånt i vår. Hett som tusan. Hett. Ja, riktigt, riktigt bra. Du ser ju själv. Rött. Tittar vi just på bordet här så ser vi också att det är precis det handlar om nu i vår och sommar. Det är lekfullt och det är mycket färg. Men kanske inte riktigt lika mycket neonfärger och bling som vi har sett tidigare. Utan nu är det mera mycket... Titta på precis klassikerna här som ligger här med precis den där lilla härliga pilotvarianten. Får fråga en annan sak. Jag är ändå en expert här. De här tror jag har haft i 6-7 år. Jag gillar dem som tusan. Och, är de helt nej, för tittar vi också på... Det har ju varit väldigt stora glasögon ganska länge. Tittar vi nu åt det avsmalnade hållet. Ah, så de här funkar fortfarande? Absolut. Bra. De här är ju ganska snabba, till exempel. Oh. Du, innan snabba? Steffan... Är det ett uttryck för att de är snygga? Lite sportigt och snabbt, så att säga. Jenny, vad tycker du om de här små rackarna här borta? Nej, men det är ju klassiker. Du var ju på väg att säga det när Steffan Törnqvist avbröt. Här. Att det är ändå klassiker, fast lite uppdaterat med färg. Ja, det är det. Men som sagt, mycket spegelglas. Och tittar vi oss på det här lite snabbare segmentet, vi pratar sport. Mm. Så ligger de borta vid Steffo där. Det är liksom en, känner ni på dem så är de väldigt lätta och det är lite sportigt. Just de här färgerna med gula, det orangea och det är mycket olika färger just på skalmarna. Precis, fint med spegelglaset där. Ja. Tittar vi också, Jenny, rosa. Du gillar det där. Nej, men jag måste ju utmana mig själv. Ja. Just det här med rött och rosa. Det röda som vi ser där uppe också och mycket spegelglas. Steffo, du tycker sådär. Tittar vi roligt, ja, jag tycker det är supersnyggt. Då tittar vi just på den här cat eye som du har just nu. Kattögon helt enkelt. Så är det också jättetrendigt. Kanske inte för alla, men det är nej, jag stor har lite trend. För smalt ansikte har en känsla. Man här måste har vi vara också lite massor mer... med olika varianter. Steffo, du kanske vill prova de här? Fylligare. Absolut. Lite mer Dame Edna på dig där. Man ska inte ha plastpåsen kvar. Ja, men det är liksom Elton John och Jack Nichols som på samma gång. Så här, det finns ju massor av olika trender och det finns, framförallt så tror jag att just nu så tycker jag att det är så kul att det finns bra i mellanprisglas. Det behöver inte kosta supermycket pengar. Det där är stora glasögon, Jenny. Absolut, och hur ser man på det nu för tiden? Nej, men jag tycker att det är ballt. Supersnyggt, men det är också, det jag tycker är kul är att det fortfarande finns de här bredvid. Att det är både stora och små glasögon. Också... Frågor som vi får är ju såklart, så vad passar i för glasögon, ansiktsform och liknande. Jag brukar säga ungefär, så här, det är lite grann som färganalys. Jag tycker att vi vuxna nog idag bestämmer själv vad man vill ha för glasögon. Jag tycker också så här, det man passar i är man ju faktiskt det som man känner sig trygg i och snygg i. Man behöver inte stirra sig så blind på just det här med ansiktsform och hur mycket de sticker ut och inte. Utan det är ju snarare så här, det viktigaste är ju att du har ett par bra som skyddar mot solens strålar. Och framförallt också att de är polariserade. Men de här väldigt stora, då, för jag har ju då lärt mig... Alla färganalys. Ja, du har ju ett väldigt smalt ansikte så du ska inte ha så stora glasögon. Men de här är ju jättestora. Men det är ju kul. Eller hur? Ja, det är jätteroligt. Bra. Och det är precis det solglasögon kan vara. Vi plockar fram dem nu direkt när solen kommer och tycker att det är urhärligt och läckert. Och då tycker jag att det är kul att vi ser hela den här färgsensationen och att de inte är så pass dyra har som de har. Har du några runda att föreslå? Då ska vi se här. Ja, tänk att vi har det. Man så här, John Lennon här borta briller, så har vi liksom. Riktigt härliga små rackar. Runda. Men där får man... Jag har kanske för brett ansikte för... Vi får kika och se. Jag tycker att det där är ballt. Jag tycker det är roligt på dig. Supersnyggt. Fint med din kostym också roligt till. Ut.
Det går inte att lita på. Men de här då? För det här har jag sett också på, just det här på damsidan. Mm. Och, det kanske ändå, och lite större också, som är kantiga. Gult. Vad tycker vi om det? Det här var ju inte så dumt. Kanske. Jag tycker det är supersnyggt. Mm. Gult, om vi tittar bakom oss på dockorna här, så ser vi också gult är en stor trendfärg som modefärg. Mm. Och även då såklart med glasögonen. Men du, det tycker jag att man kan ha sina vanliga inomhusglasögon. Lätt tonade i en färg. Supersnyggt. Det har jag beställt. Tittar vi här borta så ser vi ett nytt svenskt märke, Oh My Eyes. Två tjejer från Stockholm som har tagit fram. Handgjorda i Japan. Och tittar vi just på de här så finns det ju massor med olika varianter. Just det här lekfulla som vi plockar fram lite här. Mm. Och det gula. Steffo, jag kanske målat för dig. Tackar, tackar. Mm. Tycker jag är väldigt snyggt. Ja, de var ju roliga. Mm. Men sen får vi inte heller glömma, det är ju såklart alltid klassiker. Så ska man köpa ett par som man vill lägga lite pengar, köp då ett par klassiker som håller över tid. För att det här är ju som sagt, det här är lekfullt och roligt, men det kanske inte är det vi vill ha nästa år. Vad tänker du då? Ett par pilot eller kanske ett par klassiska wafers eller någonting som vi vet håller över tid. Steffo, som där till exempel, är ju en klassiker. Ja, varför gör de inte, varför är det inte fler som gör så här bekvämt med bara ett par clips? Här, från Synsam och Bernadotte Kylberg, så har vi faktiskt precis just det. Här har man ju tagit inspiration från sport, men framförallt också det här med clips. Här har man en liten smart... Kolla på det här. Det här är supersmart. Det är alltså magnet. Superenkelt att både sätta på och ta av. Och så även här, de här sidoskydden som du har där kan man också ta bort. Och så bara klick. Det där, exakt. Det en av upphovsmännen där, Oskar Kylberg, det ser ut som han. Ja, det beror på att vi går på samma gym. fast han är lite klenare än vad jag är. Och sen så, om vi tar av den där, så ska vi få se här, Steffo, att precis. Och sen kan du även ta bort sidoskydden. Smart, va? Jenny, nya favoriter. Nej, men det här var ju lite roligt ändå. Shit. Fint också, min. Många roliga. Det där är bara att knicka bort. Det känns väldigt lekfullt. Frågan är då bara, tycker du att jag ska satsa på ett par som kostar 1500 spänn? Eftersom jag ändå tappar bort dem. Eller ska jag köpa jag en kopia? Inte det. Det är jättetokigt. Jag brukar sätta mig på mina och tappar alltid bort dem. Så jag kan köpa de här dyra varianterna. Ja. Jag får hålla mig lite mer budget. Mm. Men är det inte så att om man köper en dyr variant, då tappar man inte bort? Ja. Anna, jo, fast det är också en effektiv sätt att få folk... En gång så tappade jag på glasögon rakt ner i vattnet. Och då tog värden på det här kalaset av sig alla kläder, hoppade i och hämtade upp dem. Jag vill bara, som ett tips. Vi tackar för det. Tackar för bra den lilla tips. Historien. Vem var värden? Niklas. Ja, du står kvar här, så kommer vi att snacka lite mer så småningom. Vi ska bara gulla med katter. Det ska vi göra. Ja. Tack snälla så länge.